Halli hallå, hoppas ni hade en rolig påskafton. Det hade vi, hoppas jag. Jättetrevligt och gott. Det är inte så att Jag det är fick förinspelat. påskägg. Nej, det är inspelat efter. Ja, och Men hör vad sen. gör du, din dumme skeleton? Kycklingen sitter kvar här nu, han är svinglad. Han sitter och skrattar hela tiden. Ja, det är hans. Yay. Sitter och gråter för att två stycken har satt in i ett spår. Ja. Kycklingmobberi. Jag tänkte göra en jättefin armor här nu. Tänkte Och inte jag. det kommer ta allt vårt läder. För det Nej. tog allt vårt iron. Jag ska Oh. göra rosa och blå. Det var ju Vad, ditt jag sa värde. ingenting. Nej, inte för oss. Nej, jag sa inte för er, eller? Nej. Nej, Så, men vi har två läder kvar. Så det är chill. Chill, grabbar. jag hade fyra iron core, så jag var bättre. Ja, just ja, nu blir det tyst. Jag vill hitta sån här surblå. Hur finns det sån? Lapis. Nej men asurblå. Vad Vad är det är det? för något? Heter det inte det? Någon blomma som heter det, Blomma. tror jag. Så Jag har inte köpt. jag har rosa. Oh, vad är det där för fin rand? Jag har en brun rand på magen ovanför byxorna. Vad fin den var. Va? Ingen fattar vad jag pratar om här. Jo, det är Men bättre. när jag har färgat byxorna rosa så är det en brun rand ovanför. Du sätter på brand. Skidmark. Men jag tänkte att vi ska göra en liten fabric. För det heter ju så på engelska. Ja, det är en engelsk kanal. Det går bra att snacka engelska nu då. Hello everybody, today we gonna build a fabric. Shit. En liten fabrik som bygger, eller inte autobygger för det finns ju inte i Minecraft. Men en liten Oj. Jag är död. fabrik, grattis. Som kör pumpapaj. För Det är pumpapaj är bra mat. det. Pappa. Ja, vi ska göra, för två avsnitt sen pratar vi om att vi ska stjäla Barbara pappas manus och göra om det till svampappa. Men nu ska vi göra pumpappa. Istället. Nej. WC från servern. Jag Va? med. Nej. Jo, där kraschar servern. Nej. Mitt i avsnittet. Nej, den är Alltid. old. Ja, den är old. Alltid. Exakt. 1.2.9. Har ni... Kom ni in med 1.2.9? Där kraschar servern, ja. Sådär. Jag råkar ju ha hostat världens bästa server som auto-uppdaterar sig själv till 1.9 som kom ut idag. När vi är inne och spelar och grejer. Ni är ju svinduktiga, lärt han själv. Lärt honom själv. Sån server om inte du hade. Nej, för jag har inte en server så. Nej, just det. Vad är du Eller? kaxig för? Blir du kaxig? Nej, vad är du Hörni, kaxig för? så här är Arvid när inte kameran är på. Fast kameran är på. Stryk som... Sh. Stryk som Shh. bara den och... Usch på. Det de inte vet är att ni är mina vänner under mordhot. Inte komma. Eller jag menar, Såklart jag du får komma ska till aldrig mer få komma för jag gillar inte när du var här. Nej, just det. Det här är efter då. Ja, det är ju 2 dagar efter. Ja, men det var kul tyckte jag. Nej, det tyckte du inte eftersom att jag inte får komma dit igen. Nej, men annars var det kul. Förutom att det var svintråkigt så är det kul. Eller hur? Om man tar bort den delen så var det kul. Jo, men det är trevligt. Ja, men visst var det kul. Ja. Då ska vi se, har vi någon fin färg man kan måla med här? Vi kan köra benmjöl, som det heter på svenska. Skådespelare det är alltså. Oj, jag blir ju övertygad. Det ser ut som Iron här. Iro? Shit, vad fint det blev. Det ser ut Alltså, jag som... har problem. Arvid, hjälp, jag har problem. Kan du hjälpa mig? Vart är du då? Min grotta. Jag kan inte gå förbi där. Jag får panik. Du måste använda block. Ah! Jag ska kanske göra ett svärd, låter som är helt... Oj, jag råkar hitta 2 iron i en låda här. Jo då, men det har 4 durability kvar. Ja, men det räcker ju. Ja, det räcker gott och väl. Är du i min dödsgrotta, eller? Nej, bra att jag ska komma och hjälpa dig till ett ställe som du inte kan beskriva. Ah, nej, du ska inte komma och hjälpa. Nej.
Jag bara sa det. Du har en creeper bakom mig. Det är svärdet detta. Kom igen, svärdet detta. Det här svärdet dog jättesegt. Jaha, visste ni att man kan klara ut ett område med svärdet utan att durability ingår? Om man använder det på gräs, typ. Ja, hur? Det tas ingen durability överhuvudtaget. Va? Det brukar ta mig jättemycket. Eller hur? Tar inte det massor? Det kan vara bugg i 1.7.9. Eller den här servern är buggad. Nej, nu har de blivit korrupt säkert. Det ja, kör. Allt jag köper blir korrupt. GG. Så, men då... Som... Ja, det där var en imitation av mig själv alltså. Så var det då. Nu har han bara undertecknat. Ja. Eller nu blir den här jättelång, ser jag här. Jag tar min matkorg, jag är nere i en grotta. Perfekt, du har aldrig mat med dig. GG på den också. Och GG står ju för god game. För er som inte god visste game. Det. Så, då ska vi se här. En, två, shit vad jag bra på räkna. 2, 3, 4, 5. 5 blir bra. För ni som inte spelar CS, eller? Är det någon som brukar ha 3 iron? Derivato, du får seriöst komma hem, vi behöver resurserna. Jag har inte 3, men jag har 3 stacks, man. Men jag behöver en hink. Ja, jag behöver mat. Och här ska vi ha... Kyckling. Hoppas du har mat till mig, frugan. Nu är du på frugan. Har du mat när jag kommer hem? Ja, jag har bakat limper. Nej, gud vad underbart. Nybakt och grejer. Så, här uppe ska kycklingarna vara, förstår ni. Och sen vad är det mer man behöver? Socker. Pumpa behöver vi såklart, vad dum i huvudet jag. Sockerrör. Hur får du pumpa då? Pumper, det har jag. Så då ska jag bara... Nej, nu drunknar jag! Perfekt. Vill du ha TP? Nej, jag drunknar. För jag är faktiskt kapabel till att fuska om man har så där mycket loot med sig. Jag drunknar typ. Grattis. Vi får se med drunken. Så, nu gjorde jag fel här. Fuck it. Shh, ingen har lärt oss ord. Nej, för jag vet inte ens om man beepar. Beep! Varje gång jag pratar så är det bara att hålla in så. Jag kommer så här. Kommer du då? Då får vi slå dig med en käpp igen. Det är bara slå. Ja. Nu var det ett Skype-ljud som från att någon la på. Det var i våran CS. Ja, det var typ jag. Var det typ du? Det var typ jag. Vem är det som står där? Jag ska gå och slå honom en gång. Jag vet inte vem det är, men jag ska ändå gå och slå honom en gång. Slå. Slå. Jag säger slå. Här är han. Hör ni piano i bakgrunden? Ja, typ. Jag kunde inte säga just att det var ett piano, men... Någonting som låter du. Syster. Nej, det är inte min syster. Nej, det är inte hemma hos mig. Men du har ju ett piano. Du brukar spelas på pianot så. Ja. Det är min pappa som spelar. Det är Jockes pappa som spelar. Jag tar den, tar den. Har du någon sten på det? Tack. Nej men så! Kom tillbaka! Jag är bra på HG. Nej. Du, backa in i huset, backa in i huset. Ska det här funka? Backa in i huset. Det var då. Kom igen, in i huset med dig. Kan du köra fiskespö på mig? Nej, in i huset med dig nu. Lägg dig i sängen. Hoppa i sängen nu, kom igen. Jag kan bara sova på natten. Vi kan testa. Här, kom. Nej. Är det ett mod typ i HG? Nej, det ska gå. Ja, vi ska det här. Det är nog 1.9 buggelibugbugg. Hänger inte med. Jag la aldrig in tredje och sista stacken. Tog du den? Vilken? Tredje och sista stacken. Jag hade bara 3. Ja, men jag trodde jag tog alla 3. Nej, du gjorde aldrig det. Men jag har 13 till. Ja, kan jag få lite stenar? Tack. Det vill jag inte ha. Tack. Visst blir det fin och grotesk fabrik här som bara... Sten. Jag har sten. Tog inte allt! Jag vill inte ha din äckliga sten.
Oj. Ta mina äckliga sten. Kolla vad fint jag gör. Jag är konstnär. Åh! Skillshot. Yes! Han tog mina äckliga sten. Det låter som att du typ döljer sten mot något annat. Eller byter ut sten mot något annat. Som typ dina äckliga öron eller något. Här ska du, kolla här nu där du åt. Kom hit, kom hit. Jag kommer. Här ska det vara. Ja, vänta. Jag ska testa en sak först. Nej. Jag måste se att den funkar. Ja, yeah, det funkar. Ja. Jag fick en pil i huvudet. Ja, pilbåge. Visst har jag fina kläder? Här. Jag har en pilbåge. Med 14 durability. Ja, men ta den där då. Så ska jag ge... Jag kan ju slå ihop dem. Där andra en också. Hallå, du! Var det Jocke? Hej. Hej. Vart är du? Var är jag någonstans? Jag simmar iväg. Nej. Åkte båt. Nej. Det här är ju fuskbugge. Varför är det ett fuskbugge? För att jag byggde, okej. Okay. Tjockt här och ett tjockt där och sen bara... Nej, jag bygger fint. Tyst. Du hade mat till mig. Du hade limpa till mig. Vart är den? Nej, den har ruttnat. Den ser ut sådär nu. Jaha. Fast jag vill ha limpa. Ja, jag ska gå och baka. Vart är våra kycklingar då? Vänta, jag ska bara släppa det på röven. Så. Tack. Jag känner att ni hade dödat alla kycklingar. Kycklingen? Ja, kycklingen. Jag måste bara in och baka en limpa åt det här. Ja. Där. Den ska vara i ugnen i 30 minuter. Så är ja, det är lugnt. Jag fixar. Jag vill ha för ugnen med nöt. Jag har två enderpuls nu. Enderpuls? Enderpuls, ja. Shit. Jag har problem att prata idag. Nej. Dumme fan. Så, kolla, den ligger i ugnen. Ta den. Varför är det? Nej, här är ju kyckling. Kyckling. Ja, jag har lagt den där. Eller hur? Det här är ju helt okej. Okay. Så där får man ju... Ja. Jag tror det var satt tajtare alltså. Jag tror att glasblocket satt ett längre ner. Ja, det kan vi fixa. Ja, herregud. Bra för den där då. Det är ju kyckling. Eller så kan vi göra... Jo, men vi kan göra så här och sen fixar vi en trapdoor här, nu ska vi se. Nu blir det natt. Jag ska fixa här där det var. Där blir natt, blir det. Kom igen. Så. Det där är trevligt. Fast det skulle nog bättre med sådär, ja. Nu ser du bara ingen luft, eller? Tackar. Den är helt inkapslad. Så, men det är som man vill höra. Ska vi lägga den här? Nej, slänger du bort nyckeln till trapdörren där? Ja, jag har den här bakom. Kolla, det här är ju skitbra. Så kan man bara paka och masa, som vi säger där. Så här. Måste du kniva, det var därför du gjorde tre. Ja, CS. Paka och Det är för vanligt, CS3. Nu får du gå in och plocka brödet ur ugnen där. Det har legat i 30 minuter nu. Åh, märker du att vi inte har gjort ett skit där avsnittet? Vi vill veta en till sak. Mm. Det har smakat bajs. Ja, du har smakat på det också. Nej, men vi är tillbaka. Jag har inte hungrig nu, jag vill ha det senare. I ugnen. Förlåt. Ska ligga i ugnen så det håller sig varmt. Ja, det är efter värmen på ugnen. Jag är efter värmen på ugnen, ja. Kan du... Redstone var där. Ja, men jag kan redstone, nej. Nej, det var inte det jag ville veta. Nej, jag vet. Jag förstod det. Ska vi ta 5? 1, 2, 3, 4, 5. Varför har han hop om det? För att... Det är Oliver shit. Nu har det gått 15 minuter. Vad sa du, det är Oliver shit? Det har gått 15 minuter. Men ser du, vad sa du? Hör någon man sa? Skriv i... Skriv någon, det är en som kollar max. Oh, en till hans sub. Lille P12-man, skriv. Tyst, det var det dödar min hans sub. Nej, men jag älskar P12-man. Ja, de är härliga faktiskt. Där de. Just det, jag behöver 10. Ja. Så hämta hela vänner. Ja, och så ska ni subskriva på både min Jockes och Derivatens kanal. Egentligen man. Jocke blev glad. Shit, vad tyst han har varit. Ja, jag har inget att säga.
Nej, du får prata, det är svintyst och åker när jag sitter och pratar här, för jag är värdelös på det här, säger vi. Nej Arvid, du är bra på sånt här. Tack. Vi måste hålla en positiv ton. Vad är det här då? Är det här vi slaktar kycklingarna? Här skär vi huvudet av dem. Är det slakthuset? Är de här på mig? Skämtar du eller? Jag tänkte lura dem på dig. Ja, då kommer aldrig någon med här. Jobbigt va? Jobbigt va? Sög för er. Vänta, jag ska göra så här. Så de blir rädda. Kan du ta bort vattnet där och så lockar vi upp dem igen på kanten här, så kan vi trycka ner dem med den här. Nu kommer den till där. Oj! Var det mig du träffade? Då kom Per! Nu rör de inte alls det. Det här är ju inte rolig lek längre. Det är ju askul, kom hit med dem, kom hit. Nej, jag kastar sten till den. Måste äta lugn med pilbågen. Jag är bra snar. Jag har honom nu, okej? Okay? Jag har honom. Vänta, vi ska locka hit han. De står ju nedanför där. De står alla med mig här, så jag får nu då krama dem. Vänta, vi drar runt dem så att de går här. Kom nu där i botten. Och så springer runt och slår på spaken. Duktig, va? Det funkar inte ens. Varför är det här nu? Arvid. Men redstone funkar inte. Jag är dålig. Varför laggar det extremt mycket? Jag vet inte. Men alltså, vi har inte gjort någonting det här avsnittet. Det är för dig det laggar, för din ping gick upp till 9000 tror jag. Jag tror det är dropparna. Ja, men den där redstone-kopplingen får jag ju arbeta mer på. Ja, hur har du dragit? Ja, men det här funkar ju inte. De ligger på samma level, det ser skitbra ut. Men spaken är inte så inkopplad till redstonen. Nej, men det var det förut, men jag råkade slå bort. Jag slår bort den med svärdet. Det nej, jag vet. Vad har ni för x-koordinat? X-koordinaten är -222. Oj, vad extremt. Är du svinlångt bort, eller? Nej, vad har du för z-koordinat då? Men det är ju höjden. Nej, det är det inte alls det. Jag är dum i huvudet. 125. 125, oj. Fick du ordning blått där i botten. Men vi måste ha alltså ytterligare en till. Ja, bra att den sista funkar här också. Ja, men vi har inte redstone till det. Nej, för den har jag. Ja. Men vet du, man kopplar in en övervåning också. Ja. Stå här, nu ska vi lägga wipeout. Vi kör wipeout. Oh, wipeout. Nu ska jag hämta mig igenom här. Ja, nej. Kör du då. Och sen måste vi lägga ihop där. Det har gått typ många minuter som ett. Vänta, vi kör med zombien här. Okej. Okay. Kör wipeout med zombien. Han kommer aldrig upp där nu, vet du. Ut med spaken. Så han kommer aldrig komma upp där. Jo, det gjorde han. Jag visste. Åh, det är det här. Det är lätt att hoppa upp. Okej. Men då, vi ska pilla lite på redstone-kopplingen här. Så, ja, det har vi redan. Så vi kan få till det här bra. Och sen ska vi fixa en pumpafabrik här. Och sen ska vi återkomma typ nästa söndag kanske. Nästa söndag ska vi göra något roligt. Vi ska fixa en livestream också. Någon gång. Ska vi köra iceberg därifrån? Usch. Vi måste ha en livestream. Ja, det måste vi ha. Men inte på ditt internet. Nej. Kommer aldrig gå. Nej. Men då får vi tacka för att ni har tittat på det här icke-innehållsrika avsnittet som typ har hållit på i 25 minuter eller något. Mm. Ja, det har vi också haft och det var jätteroligt hos Derivato och Oliver och... Så har jag varit hos Jocke och byggt en bitcoin mining, eller stulit hans bitcoin mining rig. Det var roligt. Du bara stål min. Mm, bara gick in, tjena. Rycker ut sladd och allting. Ta med den hem. Då känner man in den snabbt kan jag säga. Om man liksom får den för 0 kronor. Nu ska jag gå och äta min... Ja, det är sant. Ja, nu ska jag gå och lägga mig här och cykla. Och så kommer Jocke här och åkandes perfekt. Yay. Fick du en vän där nere i vattnet? Ja, ah, en zombie i någon grej. En zombie.
Kyckling. Jag måste bussar. Ja, du kan få mig här. Alltså, jag har massa om du vill ha. Ja, men grillat bara. Och så säger vi tack för idag, slut för idag, vilket jag sagt 15 gånger redan. Hej då. Hej då. Jag lägger tillsammans. Kom nu, mina vänner. Jag lägger till det här som bonusklipp i avsnitt. Stöta alla mina vänner. Kom nu. Jag får klippa dig. Här, kom. Vad är det för fel? Kom. Darlow. Gå honom, grabbar. Yes. Nej. Yes. Ditt ås. Hej då, grabbar.